Då nu människorna begynte föröka sig på jorden och döttrar föddes åt dem, såg Guds söner att människornas döttrar vore fagra, och de togo till hustru dem som de funno mest behag i. Vid den tiden, likasom och efteråt, levde jättarna på jorden, sedan Guds söner begynte gå in till människornas döttrar och dessa födde barn åt dem. Detta var forntidens väldiga män som vore så namnkunniga. Nu kittlade fantasin om vi skulle vara ättlingar från Guds söner, eller med en modernare tolkning som andra vill hävda, ättlingar från utomjordingar. Vi har träffat folk som påstår att de idag har kontakt med utomjordingar och UFOs. En del påstår till och med att utomjordingar lever mitt ibland oss, men då i största hemlighet. Några säger till och med att de har åkt med UFOs till andra bebodda planeter. Det här låter som science fiction, och det är klart att vi ställt oss frågan om det här verkligen kan vara sant. Men de här människorna vi träffat verkar helt trovärdiga, och vi har ingen anledning att tro att de bara hittat på allt det här. Men om nu utomjordingar finns och har löst problemet med att färdas så enorma sträckor, varför landar de i så fall inte helt öppet och tar officiell kontakt med oss? Varför besvarar de inte våra officiella anrop från radioteleskop och hälsningar från Voyager? Varför skulle de besöka jorden hemligt och bara kontakta några få? När vi började spela in vår videodokumentär Närkontakt med UFO hade vi många obesvarade frågor kring UFOs och eventuella utomjordingar. Idag 2014, drygt 20 år senare, kan vi besvara åtminstone en del av dessa frågor. Många fler vittnen har trätt fram runt om i världen. Det är mest enskilda personer som ser UFOs, men det finns undantag. Ett av de mest kända UFO-fallen, och som har flera tusen militärer som vittnen, skedde i Peru 1980. På morgonen den 11 april på La Jolla flygbas Arequipa sågs ett föremål på himlen som såg ut som en ballong. Den var cirka 5 kilometer bort och på 600 meters höjd. Den var lysande eftersom den reflekterade solen. Flygaren Oscar Maria Huertas beordrades att ta sin Su-22-jet för att skjuta ner den förmodade ballongen, eftersom militären var oroade för att det var en spionballong. Santa Maria sköt 64 30 mm skott på föremålet, men utan någon effekt. Skotten studsade inte, de absorberades. UFOt såg ut som en ballong av metall. Den steg sedan utom skotthåll från flygplanet. När flygplanet landat så återvände UFOt. Det fanns 1800 vittnen på flygbasen. Föremålet syntes ej på radar, men fanns där på himlen. Nästa massuppvisning är också från Peru, Lima, Perus huvudstad. Och videofilmades den 14 april 2013. På filmen ser man hur UFOt bara hänger där och visar upp sig på natthimlen. This, in my opinion, is the most fascinating video on today's program. Take a look how whatever it is starting to become more clear up in the sky. Now, of course, this is the original video, and I'm going to run it through again and run it through the filters, run it through some zoom in, so you can have a good look at this object hovering over Lima, Peru. So now we're looking at a replay here and a digital zoom. Take a look at that object. Almost looks like the Starship Enterprise heading our direction, doesn't it? Run it through some enhancements here. Bring it out as best we can. Looks like a circular shaped object on top and some sort of an object on the bottom there, or appendage to the object anyway. Looking at the digital zoom here and the original video that the zoom is coming from, so you can compare them.
April 14, 2013. Vi tror oss bättre idag att förstå varför UFO:na inte landat öppet och tagit officiell kontakt med jorden. Vi diskuterar detta längre fram i denna UFO-serie. En annan fråga vi ställde oss när vi började spela in videodokumentären 1992 var: varför besvarar inte utomjordingarna våra officiella anrop från radioteleskop och hälsningar från Voyager? Idag, drygt 20 år senare, vill vi bestämt hävda att utomjordingarna har besvarat våra anrop och radiosändningar från radioteleskop och våra hälsningar på Pioneer- och Voyager-plaketterna. Först en kort sammanfattning av jordens anrop och hälsningar ut i rymden. På Pioneer 10 och 11 som sköts ut i rymden 1972 respektive 73 monterades en fyrkantig plakett som visar en skiss av en naken man och en kvinna framför en schematisk bild av rymdskeppet, jordens plats i solsystemet och en del andra symboler som utarbetats av Dr. Carl Sagan och hans team i samarbete med NASA. Året därpå, 1974, skickade SETI ett kodat meddelande till den klotformiga stjärnhopen M13, 25 000 ljusår bort. Radiosändningen från SETI sändes från Arecibo-teleskopet i Peru. Det sändes på frekvensen 2380 MHz och tog knappt 3 minuter att överföra. 1974 kunde Arecibo-teleskopet sända signaler med en effekt upp till 20 terawatt. Budskapet var kodat av Carl Sagan och sändes så att utomjordingar skulle kunna läsa det. Det bestod av 1679 pulser av binär kod och representerade en bild av oss jordlingar, nyckeltal angående oss och vår planet, hur vår DNA ser ut, hur många vi är på jorden, att vi bor på den 3:e planeten i solsystemet, en ritning över vårt teleskop och att det dominerande ämnet som skapar liv här på jorden är kol. Längst ner på datastrippet finns en skiss på antennen som används. På den data som skickas ut från Arecibo-teleskopet i Peru ser man radiovågorna som ett M som reflekteras i parabolantennen och skickas ut i rymden. 3 år senare, 1977, skickade NASA ut Voyager 1 och 2 i rymden med ett ännu mer ambitiöst budskap till utomjordingar än på Pioneer. En gyllene grammofonskiva monterades på varje Voyager-skepp innehållande 115 bilder, ljud från jorden, musik och hälsningar på 55 språk. Allt utvalt av Dr. Carl Sagan och hans team för att beskriva mångfalden av liv och kultur på jorden för utomjordingar. Efter cirka 30 år kommer svar på anropen. Det har kommit flera svar i form av olika crop circles. I augusti 2001 rapporteras 2 nya crop circles nära Chilboltons radioteleskop i Hampshire, England. Båda bestod av ett stort antal små pixlar. Den ena formar ett mänskligt ansikte som upptäcktes den 21 augusti. Det var ett ansikte gjort i en rasterteknik på samma sätt som man trycker en tidning. Det andra som upptäcktes 3 dagar senare såg ut som ett datastripp och liknade en radiosändning som SETI sände från Arecibo-teleskopet i Peru 1974. Svaret som kom var likadant kodat. Mönstret i gräset visar samma räknesystem, men att kisel är den dominanta livsformen hos dem till skillnad från oss som är kol. Mönstret i gräset visar en utomjording med stort huvud som har en extra sträng i sin DNA. Det är cirka 1 meter långa. Det bor på 3:e, 4:e och 5:e planeten i sitt solsystem. Det är 20,1 biljoner invånare. Deras antenn är mer komplex än vår.
Längst ner på datastrippet ser man en mer komplex figur som tycks vara deras överföringssystem eller antenn. Ett år tidigare, år 2000, uppstod en märklig kroppscirkel på samma ställe som liknar den längst ner på datastrippet. Och det visar deras överföringssystem. Hur detta överföringssystem fungerar vet ingen idag. Här är ett ansikte i säden, Sparsholt, Hampshire, England, den 15 augusti 2002. Det visar en utomjording som håller en CD-skiva med ASCII-kod som går att läsa. Kan detta vara ett svar på Pioneers och Voyagers plaketter? En avlång som visar hur utomjordingarna ser ut och en CD-skiva med ett meddelande. På skivan står det följande: Akta er för det som kommer med falska gåvor och deras brutna löften. Mycket smärta men ändå tid. Tro att det finns gott där ute. Vi motsätter oss bedrägeri. Kanalen stängs. Denna kroppscirkel har undersökts och befunnits vara äkta. Fröskålarna var inte skadade, som det blir av bedragare med rep och plankor. Ingen av skälkarna bröts, det böjdes vid basen. 3 personer berättar att när de kom in i formationen på toppen av huvudet kände sig alla yra och huvudet bultade. Det går ut och in i formationen. Förnimmelserna minskar inte förrän i botten av formationen, då det helt försvann. En granne har hört ett brummande ljud från området på natten. Några kampare har sett ljusspel över området, små lysande klot. Det kom som fallande dansande ljus från himlen. Platsen för denna kroppscirkel ligger i en gammal kulturbygd med många gamla fornlämningar. Platsen var en begravningsplats i den tidiga romerska perioden. Beskrivningen av platsen och vittnenas iakttagelser och känslor på platsen är typiska kännetecken för sexpunktssystem som vi ska berätta om och beskriva senare i den här dokumentärserien Närkontakt med UFO, sexpunktssystem och icke-tidstunnlar, öppningar till andra världar och dimensioner. Men sexpunktssystem handlar inte bara om kroppscirkles utan även om andra magiska platser där man ibland kan ha övernaturliga upplevelser. Sådana platser är portaler och genvägar ut i rymden och andra dimensioner genom tidlösa tunnlar som UFO:na färdas igenom, vilket är hemligheten hur UFO:na kan ta sig hit fortare än ljuset trots de enorma avstånden i universum. Utomjordingarna kallar dessa platser sexpunktssystem. Vi kallar dem också magiska platser eller Stargates-portaler. Vi kan förstå om ni tvivlar. Det är för långa avstånd i universum för att ta sig hit. Men vi har förstått att det finns intelligenser där ute som har löst det problemet och som vill få kontakt med oss och få oss att förstå att vi inte är ensamma i universum. Det har under decennier sänt oss fantastiska och komplicerade sädesformationer för att väcka vår uppmärksamhet. Här ses till exempel den kinesiska draken eller ormen som uppstod i sädesfältet nedanför den vita springaren på sluttningen av Milk Hill, Alton Barnes, Wiltshire, den 25 juni 2012. Draken förebådar slutet på den här eran och kampen mellan gott och ont. En förvisning av ondskan. Den symboliserar en ny era av fred, medvetande på jorden, en återupprättelse av rättvisa och balans. Samma datum, men på sädesfältet nedanför den vita springaren på Sheer Hill, Cale, Wiltshire, rapporteras en enkel uppsättning av cirklar. De 2 små cirklarna på utsidan anger val. Ögonen är riktade mot den vita hästen. Den vita hästen symboliserar sanning, hjärtats renhet
och barnslig oskuld. Man tror att de två sädesfigurerna, draken och cirkeln, är relaterade till varandra eftersom de båda uppstod samma dag och nedanför var sin vita springare. I hinduiska skrifter är den vita hästen den springare som bär den 10:e avataren av Vishnu, Kalki. Kalki sägs utlösa förödelse på illasinnade projekt, samhällen och personer i slutet av den period som kallas Kali Yuga, den tid vi nu lever i. Effekten av hans förstörelsehandlingar är i själva verket rening, förnyelse och förnyelse av liv på jorden inklusive människan. I Uppenbarelseboken rider Kristus en vit häst i spetsen för arméer från himlen.